kul att du vill starta företag tillsammans med andra. I den här serien så får du lära dig de viktigaste delarna inför starten av ett tillsammansföretag. Jag heter Alexander och är företagsrådgivare på Companion. Och idag ska jag berätta för er om kompanjonsavtalet. Kompanjonsavtalet är ett avtal mellan parter som driver verksamhet tillsammans. I aktiebolag kallas det ibland för aktieägaravtal och i handelsbolag för bolagsavtal. När ni är flera som ska starta företag tillsammans kan det vara bra att identifiera om det finns några frågor som ni inte har reglerat i era stadgar eller bolagsordning och där det finns en risk att det uppstår konflikter. I så fall kan det vara en bra idé att skriva ett kompanjonsavtal. Kompanjonsavtalet reglerar förhållandet mellan de parterna som har undertecknat avtalet och inte själva företaget i sig. Och såklart inte heller de som inte undertecknat avtalet. Vad ni behöver ha med just ert kompanjonsavtal, ja, det beror dels på er verksamhet men också på er företagsform. Vanliga punkter att ha med ett kompanjonsavtal är till exempel villkoren för kompanjonen att bedriva konkurrerande verksamhet. Sekretess. Beslutsfattande, om det är några frågor som är så pass viktiga att det inte räcker med en enkel majoritet. Hur ni ska hantera vinster och förluster. Och om ni bedriver ett aktiebolag så kan förändringar i ägarkretsen vara bra att avtala. Och hur ni ska värdera företaget. Och sist men inte minst, glöm inte att ha med ett vitesbelopp, så ni vet vad det kostar om någon skulle bryta mot avtalet. Och hur eventuella tvister ska hanteras, antingen via domstol eller via skiljemän. Det är viktigt att tänka på att det ni skriver i kompanjonsavtalet inte kan förändras under avtalstiden, så länge ni inte alla är eniga om det förstås. Så skriv inte in för mycket eller onödiga saker. Och vare sig ni skriver ett kompanjonsavtal eller inte, så diskutera igenom era förväntningar och mål på kort och lång sikt. Och är det så att ni väljer att skriva ett kompanjonsavtal, glöm inte att uppdatera det regelbundet, så att det också hänger med när er verksamhet förändras. Och det kommer uppstå konflikter. Men var inte rädda, det hjälper er att ta ert företag framåt. Börja med på ett blankt papper skriva ner vilka frågor där det eventuellt skulle kunna uppstå konflikter i framtiden. Ta sedan reda på vad lagen säger, era stadgar eller bolagsordning. Ta hjälp av de mallarna som finns. Vi har samlat några av dem med er i beskrivningen. Och innan ni skriver på, låt en expert kolla igenom det. Och se till att alla kompanjoner får ett underskrivet avtal. Så för att sammanfatta. Ta reda på vilka frågor ni behöver ha med i ett kompanjonsavtal. Var skulle det kunna uppstå konflikter? Ta reda på om ni behöver ett kompanjonsavtal eller inte. Skriv ett utkast till avtal. Och be en expert kolla igenom det så att ni vet att ni har fått med allting. Och uppdatera och utvärdera ett avtal allt eftersom er verksamhet utvecklas. Om ni får rådgivning hos Companion så kan ni självklart fråga er rådgivare om hjälp med kompanjonsavtalet. Tack för att ni har tittat. Om ni vill veta mer om att starta företag tillsammans så titta på våra andra avsnitt. Vi ses!